I den här genomgången så ska vi ta och förenkla uttrycket och då har vi två stycken parenteser. Vi har 7m plus 9 och sen så har vi plus en annan parentes där det står 7m minus 9. När vi har parenteser, har du glömt detta, kolla på dallesmatte.se:s genomgång där så kommer det hjälpa dig. När vi har parenteser så måste vi alltid titta vad har vi för tecken framför parentesen. Här har vi ett plus och det finns ett osynligt plus här med. Och har vi plus framför parentesen då kan vi ta bort parenteserna utan att någonting händer. Så då gör vi detta. Då får vi 7m plus 9 plus 7m minus 9. Och det här kan vi nu då börja och förenkla och lägga ihop de som är av samma sort. Och då har vi 7m plus 7m, tecknet innan hänger ihop. 7m plus 7m, då får vi ju 14m. Och sen plus 9 minus 9, då får vi 0 där. Det vill säga 9:orna försvinner. Och vi har enbart 14m kvar när vi förenklar hela denna långa raden.